Alltså den här videon är väl en slags alltså life update skulle jag väl säga. Lite så här, lite information och lite fakta om saker som händer i livet och om saker som vi har funderat väldigt länge på. Så här, det här kan vara kanske en liten tråkig nyhet. Jag vet inte, det beror på lite vad man tänker, alltså så. Vi har i alla fall som sagt lite nyheter vi känner att vi vill dela med oss av som vi tycker är viktiga och det här är någonting vi har funderat på under en väldigt lång tid. För att vi är inte sådana som vi tar beslut såhär bara hafs. Utan vi gillar att känna på saker och sen tar man beslut och så ger man det lite tid och sådär. Och det har vi faktiskt gjort. Ja, exakt. Så att det här är ju, alltså vi gillar att göra förändringar och känna vad är det som passar, vad är det som inte passar. Hur ska vi göra för att utvecklas? Hur ska vi göra för att inte kanske fastna i samma spår? Eller för att kanske ha tid med andra saker? Eller ja, lite sådana saker. Ja, men precis. Och jag tror inte vi är ensamma med det här. Alltså livets pussel är svårt. Alltså det är svårt att få ihop. Och sen vi flyttade hit så har det hänt otroligt mycket saker. Vi har gått ifrån att vara sjukskrivna till att ha jättemycket tid till YouTube. Och till alltså våra intressen. Och till, ja men ni förstår grejen liksom att vi hade jättemycket tid. Till att komma hit, till att liksom så här, ta hand om en gård, till att bli gravid och allting med graviditeten, till att du har ett jobb och sociala medier. Ja, men jag tror ni förstår att det har varit väldigt, väldigt, väldigt svårt att få upp livspusslet. Alltså, jag ska inte byta bort det här livet mot någonting annat. Alltså, jag trivs så bra. Jag har ett helt annat lugn när jag flyttar hit. Jag mår så mycket bättre psykiskt och fysiskt. Jag är liksom lycklig. Jag känner att vi är på en väldigt bra plats i livet. Och jag är nöjd, även fast det är otroligt stressigt, väldigt många gånger att få ihop allting just som det är just nu. Jag ska väl säga det liksom, speciellt nu när jag är gravid och sådär, så är det väldigt svårt att få ihop allting, så är jag väldigt lycklig. Det här var det absolut bästa som kunde hända oss, att vi flyttade hit faktiskt, för att det har räddat vårt förhållande, oss som personer. Det har, alltså det är väldigt, väldigt underbart, fast det kan vara väldigt tufft och sådär, så är det så otroligt underbart. Och det har gjort mycket med oss som personer, rent generellt också. Och vi har ju reflekterat väldigt mycket över liksom, ja men, över livet generellt sen vi flyttade hit liksom. För, alltså grejen är så här, vi älskar YouTube. Vi älskar liksom att hinna med, att leva också. Vi älskar att jag vet inte, vi älskar livet. Alltså YouTube speciellt är ju någonting som vi verkligen brinner för. Och det har vi gjort ända sedan vi började. Och vi gick ju ner en gång, ja men vi höll ju på tre gånger i veckan när vi bodde i lägenheten och hade tiden till det. Så gick vi ner till två gånger i veckan för vi kände att vi kommer liksom inte få ihop det här. Eftersom att det var ett helt annat liv för oss liksom. Så vi kände att det var ett bra beslut då. Och jag hade lite ångest över det här faktiskt, om jag ska vara helt ärlig. Att gå ifrån tre till två gånger i veckan. För att jag hade väldigt mycket krav på mig själv helt ärligt. Att jag kände liksom att vi måste liksom lägga ut tre gånger i veckan. För det kändes bra för oss då att göra det. Men vi som sagt gick ner till två gånger i veckan. Och vi har liksom ändå, även fast det har varit tufft att hinna med allting. Så har vi ändå liksom lyckats få ihop det. Det har varit väldigt roligt. Och det är det som är det viktigaste med YouTube. Att det ska vara kul. Att man ska brinna för det. Att man ska känna att man har tid. För att, jag menar, vi vill ändå ge 100%. Alltså vi vill ge 100% när vi gör YouTube. Och vi vill känna att det är kul. Och vi vill känna att vi hinner med. Som sagt, helt ärligt har det varit väldigt tufft den senaste tiden. Att få ihop allting. Och man är väldigt trött. Jag är ju trött också för att jag är gravid. Och allt sånt här. Och men du jobbar, då håller jag på med allting annat. Det är jag som oftast håller i sociala medier. Jag redigerar, svarar på meddelanden, svarar på kommentarer. Jag fixar mycket, alltså så här, i hemmet, allt som ska göras med det. Jag svarar på undersökningar. Alltså jag gör väldigt, väldigt mycket medan du jobbar. För att vi har liksom lagt upp det så att för att det ska fungera, för att vi ska hinna med till exempel sociala medier, så har vi känt att det är så vi måste lägga upp det. Att du jobbar och jag fixar liksom mycket hemmet och mycket med sociala medier. För att vi vill ju verkligen hålla på med YouTube. Jag vet inte hur jag kommer med det, men det har liksom, men sen har det varit perioder, jag ska vara helt ärlig, det har varit perioder att
Att man har känt liksom, speciellt när vi flyttade hit i början. Då ska jag väl säga att min motivation för YouTube var, alltså det var noll. Jag kände så här, men gud, ska vi sluta med YouTube? För att jag kände bara så här, jag kände ingen motivation. Och det var ju så otroligt mycket i början. Nu vet ju ni som sett de videorna, alltså vi rensade hela huset och vi rensade på gården. Det var jättemycket. Jag tror att det var det som gjorde att jag var orolig, för jag trodde att motivationen till YouTube hade dött på riktigt. Så jag tänkte så här, men gud, är det nu vi ska sluta med YouTube? Men sen kom motivationen tillbaka igen, vilket var fantastiskt, när vi hade kommit lite mer balans och sådär. Sen var det samma sak igen nu, när jag var gravid, alltså i den första trimestern, då kände jag så här: nej, alltså jag struntar i YouTube, jag vill inte, jag orkar inte, jag bryr mig inte. Och det var ju mycket för gravidhormoner, jag mådde väldigt dåligt, jag mådde mycket illa, men allt det här. Och så att det har ju kommit liksom i vågor att man känner så här: ska vi sluta med YouTube? Och man vet att det här är oftast en känsla som kommer och sen försvinner. För att det gjorde ju ni också. Alltså när jag bodde bättre i graviditeten. Och då försvann den känslan och då kom motivationen tillbaka igen. Så att vi älskar ju YouTube, vi älskar det verkligen. Och vi brinner för det, vi tycker det är så sjukt kul. Och jag tror att alla som har på med YouTube någon gång har haft så här med tankar och känslor att, men gud, borde jag sluta med YouTube? Alltså så här, jag tror faktiskt det. För att det är lätt att få. Alltså man har mycket krav på sig själv. Det är väldigt mycket jobb att hålla på med YouTube. Och det tar mycket tid. Det kostar pengar beroende på vilken video man gör. Men ni vet så här, helt ärligt så har vi tänkt det några gånger att ska vi sluta med YouTube. Men vi har alltid fallit tillbaka till YouTube. För att det är ju det absolut roligaste vi vet. Och det är ju någonting som jag verkligen känner 100% att det här vill jag jobba med. Att kunna vara kreativ. Att kunna liksom, alltså jag älskar YouTube. Har jag en dålig dag, jag spelar inte YouTube. Alltså jag älskar det. Jag mår bra av det. Jag tycker det är kul. Och att det är så här, den här gravidserien har varit jättekul att göra med er och sådär. Så att det jag vill komma, eller det vi vill komma, det med det här. Nu blir det väldigt mycket prat. Jag vill bara liksom förklara så att ni, ja men, så att ni ändå liksom förstår vårt beslut att, ja, gud, det låter så sorgligt, men alltså det är inte så. Eller jo, kanske, jag vet inte. Jag ska flika in här. Jag vill bara säga det innan vi ska avslöja. Så vill jag bara säga att det är också så här, vi började med YouTube, började med 3 videos i veckan. Det blir också så här en press på oss att vi ska leverera 3 videos i veckan. Sen blir det också press liksom när vi sänker till 2. Då så här, ja, men är det ett misslyckande, är det tråkigt att alltså, sänker till 2. Alltså man har ändå en press på sig att vi har levererat 3, vi vill fortsätta leverera 3. Sen vart det här med flytten och graviditeten. Man har ju såklart också känt att alltså, det har varit så stressigt att få ihop videos, redigera videos samtidigt som man jobbar, som du sliter och så du är gravid och det är massa på gården som måste göras. Det är, alltså att bo så här, det är ju liksom aldrig att man har en lugn stund. Man sitter aldrig och bara stirrar in i väggen och tänker, ja, nu har jag ingenting att göra. För vi hade så mycket tid till YouTube. Men nu har vi, alltså nu har man, känner man nästan, man har ingen tid till YouTube nästan. Alltså jag jobbar, när jag jobbar klart, då har du suttit och redigerat en video som vi för över till min dator. Som jag sen direkt efter jobbet måste bara titta igenom, göra klart det sista lilla som behövs göras. Ibland är det inte så jättemycket för du har varit kanonduktig, du har gjort kanonmycket på videosarna. Man gör det här sista, sitta igenom det, gör det, och då har man liksom, vi går och lägger oss 9:30. Jag kanske är klar liksom 6-7 på kvällen med video. Sen ska den sparas ner, laddas upp, allt det här. Alltså det är väldigt mycket stress och mycket så här, åh, nu hinner vi verkligen. Och sen är det också planering som sagt. Alltså alla videos ska ju planeras, det ska spelas in. Och de dagar du jobbar, då hinner vi inte. Så att det är väldigt mycket. Och det är lite, alltså vi har ju generellt lite tid till varandra också. Alltså gå ifrån att ha tid med varandra väldigt mycket när vi var sjukskrivna och sånt där, till att gå till det här livet. Tiden som sagt med varandra har också blivit mycket mindre. Vi försöker ju verkligen att pussla ihop allting. Så att ja, vi tänkte i alla fall säga det, att vi har kommit fram till att vi kommer faktiskt, ja men tyvärr, behöva gå ner till en video i veckan. Just för att dels så är jag gravid, vi kommer få en bebis, alltså vi kommer få en bebis på det här också. Och vi känner att, jag tror inte vi klarar av att lägga ut 2 videos i veckan, ha allt det här vi har nu, samtidigt få en bebis. Och jag känner liksom att hellre att vi känner att vi klarar av att hålla på med YouTube än att det blir alldeles för mycket. Vi kanske ledsnar, vi kanske inte orkar, vi kanske rent utav struntar i det. Det hade känts ännu mera jobbigt och tråkigt, för att jag menar, då har vi slitit för det här och vi har liksom, vi har gett upp en dröm vi har. Vi har gett upp liksom, ja men det här som vi tycker är kul, bara för att vi pressar oss själva för hårt. Sen är det också det här med idéer. Alltså jag känner också så här, det har hänt någonting som vi flyttade hit. Alltså förut så hade jag så här jättemycket idéer, jag var kreativ och så här, men gud, det här ska vi göra, det här ska vi göra, det här. Alltså våran lista var så sjukt lång, för jag kom med så mycket idéer. Jag är ju väldigt kreativ när jag älskar någonting som jag gör. Men sen vi flyttade hit så
jag kan säga att det har ändrats lite. Vissa idéer som jag har haft förut så bara, nej jag vill inte göra så. Någonting som jag tycker är kul att göra nu är typ så här, baka, laga mat, göra vloggar, göra hauls, göra mukbangs. Alltså jag vill liksom att ni ska hänga med i vårt liv, speciellt också när bebisen kommer. Alltså vloggar har ju alltid varit en favorit för oss. Och jag vet inte, jag har bara liksom, jag har bara förändrats. Jag känner bara så här att jag har svårt att komma på idéer. Och jag har liksom, jag har aldrig förstått när andra har sagt så här, men det finns ingenting att spela in. Och jag säger, det finns hur mycket som helst, alltså innan jag flyttade hit. Men nu kan jag nästan förstå dem lite, att men gud, vad spelar man in? Och jag vet inte om det är för att vi har väldigt mycket att göra, eller att jag har förändrats som människa. Att jag känner att det här är lite roligare nu, eller att det är för att jag är gravid och ska bli mamma. Att jag känner lite mer så här, jag vet inte, men jag ska väl säga det. Och det här gör ju såklart också att det blir mycket svårare att få ut 2 videos i veckan. För att du har inte heller riktigt tid att sitta och kreativ. Det är ju oftast jag som har varit kreativ och kommit på videos till kanalen under de här snart 5 åren. Och när jag känner som jag gör så blir det så här, jag har fått typ panik, för jag känner inte igen mig själv. Att, men gud, vad är det som har hänt? Varför känner jag så här? Så jag har inte känt igen mig själv. Men jag tar det som något positivt, att jag känner att det har hänt någonting med mig. För att jag är ju en mycket lugnare person, jag är mycket bara glad. Jag känner mer att jag kan vara mig själv. Och jag liksom, jag mår mycket bättre och jag trivs mycket mer med mig själv nu än vad jag gjorde innan vi flyttade hit liksom. Så att jag tar det som något positivt. Vi har verkligen beslutat att vi kommer gå ner till en video i veckan. Och vi kommer lägga ut på onsdagarna. Det känns som en bra dag då. Så att vi får se lite. Vi kommer inte ha bara sån här, alltså vloggkanal så. Utan vi kommer fortfarande ha lite olika. Om vi kommer på någonting som är kul. Typ så att vi testar glassar. Men så här, jag tycker om att så här, ha lite blandad kanal fortfarande. Men det kanske blir, ja, men en hel del vloggar och så här mysvideos. Jag vet inte. Alltså jag älskar ju själv att kolla på typ så här vloggar. Och jag följer mycket så här familjekanaler och såna här grejer, så att det ligger mig väldigt varmt om hjärtat att både spela in själv och att även kolla på, men det känns bra, man ska gå efter vad man känner, och det är bra att dra i handbromsen innan det blir för mycket. Och vi känner att en video i veckan, det känns ändå, det känns bra för oss faktiskt, även för att det känns väldigt väldigt tråkigt. Så en video i veckan, så får vi se om det här kommer bli, vi satsar ju på att det här kommer bli typ så här, ja, men när bebisen kommer ungefär, alltså runt då. Men ja, vi tänker att jag tror det blir bäst, för att det kan, jag tror det kan gå åt fel håll annars, om man liksom pressar sig själv för mycket och sådär. Och jag tycker att alltså det som kommer hända, det är att det känns lite som att vi kanske kommer smalna av lite. Alltså vi kommer ju blandade videos, men vi kommer smalna av det här lite. Vi har ju ändå smalnat av det lite grann. Som du sa, du är ju väldigt kreativ. Du har ju suttit och spottat ut idéer när vi bodde i förra lägenheten när vi var sjukskriva. Jag fick sitta med telefonen, alltså jag gjorde inget annat än att sitta med telefonen och skriva upp idéer som du spottade ut. Du bara, det. Jag fick ha den i handen, den växte nästan in i min hand. Men jag tror att det är bra att vi smalar av det här lite, för att som du berättade, vi flyttade hit, det hände väldigt mycket med oss. Och jag tror att vi vart lite mer så här, vi vill spela in det här istället för det här. Som jag jobbar nu, och jag jobbar väldigt flexibelt, jag väljer mina dagar. Men ska vi lägga ut, som vi har gjort, 2 gånger i veckan, då behöver vi ha 2 videos inför en vecka. Det betyder att jag vet inte om jag måste vara ledig någon dag för att vi ska spela in videos då. För att ha 2 videos då. Sen måste vi också redigera videos och hjälpas till där. Alltså det är väldigt mycket så här, jag måste, det blir lite så att jag kanske måste tänka på om jag ska behöva vara ledig extra mycket bara för att vi ska lägga ut 2 videos i veckan. Och samtidigt behöver vi ju, alltså vi behöver ju pengar som alla andra människor. Så att det är ju liksom också det. Och förhoppningsvis framtiden kommer vi jobba med YouTube, vilket betyder att då kanske vi till och med kommer kunna gå upp med videos igen, alltså i veckan och sådär. Men tyvärr är det så också att ekonomin behöver ju gå först, så att, men vi hoppas ju verkligen på att det kommer, att våran dröm kommer bli så att vi kommer kunna jobba med YouTube. För att då kan vi sagt kanske gå upp i veckan, vi kanske kan lägga upp mer videos och sådär. Men just nu är det tyvärr som det är, vi kan inte göra så mycket åt det. Nej, exakt, alltså ju mer, alltså så här, vi tjänar ingenting på YouTube. Men ju mer man skulle tjäna på YouTube, ju mer kan man lägga på YouTube, så är det ju. De här pengarna som vi tjänar nu, som jag jobbar i, någon lägger vi i första hand kanske på oss, alltså vår familj, alltså det här. Än det, men de pengar vi skulle tjäna på YouTube, de kan vi, skulle vi kunna lägga på just YouTube. Ja, så att, men ni förstår ju liksom det här att det livets pussel är väldigt svårt att få ihop och sådär. Men så då vet ni i alla fall hur vi tänker, att det kommer tyvärr bli en förändring igen. Vi har försökt och kämpat nu, och vi har tänkt fram och tillbaka och allt sånt här. Men vi känner att det här är nog faktiskt det absolut bästa
som vi kan göra just nu. Sen vet man ju inte framtiden, det beror ju helt och hållet på liksom. Det är ju så. Det är som du också säger, vi älskar YouTube, vi vill göra YouTube, ja. Och därför måste man vara väldigt försiktig med vad man gör, vad man beslutar, vad man vill, alltså vad man tänker göra. För att kör vi bara på 2 videos i veckan, eller som vi hade gjort innan, 3 videos i veckan, alltså man hade tappat glöd, man hade tappat gnista, man hade känt att men det här är inget vi vill fortsätta med. Och då blir det liksom en dröm, som du sagt, försvinner. Vi lägger ner det bara för att vi tappar gnistan. Det vill vi inte göra, utan vi vill behålla det gnistan och fortsätta leverera videos till er. Jo, men exakt. Och sen vill ju vi att ni ska vara med på, ja, men familjelivet. Alltså det kommer ju faktiskt en bebis snart, och vi vill bara liksom att ni ska kunna hänga med och sådär. Och ja, men det var helt enkelt det vi hade att säga. Men vi har också en till sak som vi har funderat på, jag tror vi kommer fixa med det här efter bebisen har kommit. Men vi har tänkt att göra en liten förändring, dels med profilbilden, med headern, med våran beskrivning, kanske ett nytt intro, vi får se lite med det också. Men det är också just för att vi känner att vi har förändrats och vi tycker att andra saker är lite roligare nu och sådär, och sen också att vi får en bebis. Så vi kommer också byta namn på våran kanal, funderar vi på. Vi har ju hetat det här ända sedan vi började, men namnet i alla fall kommer ju, det kommer innehålla att vi är en familj, om man säger så. För att nu kommer vi faktiskt vara en familj, och vi känner att ja, vi vill byta namn, så att det kommer bli lite sådana förändringar också. Det är så här, det kanske är mest kul för oss, jag vet inte, men det kommer bli lite förändringar och så. Så att jag tycker att det kommer bli jättehärligt att bara få förändra lite och förnya lite och sådär. För att vi har haft det här introt och allt det sånt där väldigt länge, så får vi se vilket slags intro vi gör och sådär. Det skulle vara kul att liksom förändra lite och sådär, så att det kommer också bli en liten förändring på kanalen. Det känns lite som att man kommer göra kanalen lite varmare med namnet och med färger och allt vad vi ska göra. Det känns som att det kommer bli lite varmare kanal. Det känns trivsamt. Jo, men verkligen, och vi vill ju liksom, ja, men vi vill ju liksom utvecklas där också sådär, och vi har ju haft våra bilder, vårt namn, våran beskrivning och sådär väldigt länge, så att det kommer nog ske, men det kommer nog kanske ske alltså när bebisen har kommit och sådär, vi får se om vi gör det lite innan eller efter, men ja, då vet jag i alla fall det också, att det kommer faktiskt också ske, så det kommer bli jättespännande att bara få en liten förändring i alla fall. Ja. Och såklart så kommer vi också att ändra på Instagram och sådär, så att det ska bli kul, faktiskt, det ska bli jättekul, för att vi har också haft den här bilden jättelänge, vi tar ju aldrig de bilderna, men nu har vi faktiskt kanske en bild vi ska använda, så ja, vi känner så. Det här är, jag vet inte vad jag kan säga att det är vårt nya liv, men att vi får en liten till familjemedlem, då ändrar vi lite på kanalen, vi ändrar lite så här, så att det känns ändå bra i hjärtat, och det känns som att det är nödvändigt. Det blir som en liten ny kanal typ. Ja, men exakt, det är ju inte bara Sofia och Viktor längre, just nu är det ju det, men det kommer ju inte vara det, det kommer ju vara en annan liten person här också. Vi kommer ju bli en familj här, och då är det ju inte, alltså då lär vi byta lite, men vi har tänkt lite där, byta i alla fall, så det är inte bara Sofia och Viktor. Jo, men precis, så att jag tror ändå att det här kommer bli bra faktiskt, och även fast det kanske är lite tråkiga nyheter, så kommer det förhoppningsvis bli bättre också i framtiden och sådär. För att, alltså, livet förändras ju hela tiden, men vi tänker att det är som sagt bra att förändra det man kan medan man, men som faktiskt har glöden uppe för YouTube och sådär, innan man känner att nej, det är för mycket, det är stopp. Men vi tycker att det är viktigast att vi i alla fall inte slutar med YouTube, för man har ändå varit inne på det några gånger så här. Men vi kände att nej, vi kan inte sluta med YouTube, vi vill inte sluta med YouTube, vi vill fortsätta med det här, för det här får oss att må så bra. Och hade vi fått äran att jobba med det här, jag hade mått sjukt bra. Tänk alla roliga grejer man kan göra medan man jobbar. Åka iväg på resor, åka på bara en loppis. Det var så här, att ni får hänga med på vårt jobb. Nej, alltså, gud, det hade varit rena drömmen. Så att vi kommer inte ge upp YouTube, utan vi kommer bara dra ner lite på hastigheten, så att det blir bra. Ja, exakt. Men alltså, det är så. Man vill fortsätta med det här. Ja, det, alltså, det är därför man kämpar med allt annat också, för att vi ska också kunna göra det här såklart. Så att man vill inte ge upp det här. Men så får man se lite när det händer att vi drar ner på videos och sådär. Om det blir innan bebisen har kommit, eller om det blir runt när bebis kommer eller efter. Vi går lite efter vad vi känner och sådär. För att det finns ju några videos vi faktiskt vill hinna lägga ut. För att nu håller vi ju på med gravid vecka för vecka, och det vill vi ju lägga ut liksom, så att ni får vara med till slutet. Alltså tills bebisen kommer. Men sen har vi lite andra videos också vi vill få ut. Så att det kommer inte ske nu i alla fall. Nej. Men tills vi ses nästa gång, så får ni ha det så jättebra. Och glöm inte bort att tumma upp det klippet. Prenumerera så missar du inga kommande videos. Så hörs vi. Hej då!